Sommaren 2002 på Arosvallen. VSK tar emot BK Häcken och här har VSK frispark. Efter lite tråckel så hamnar bollen i mål genom VSKs mittback Thomas Jonsson. Här kommer Häcken i anfall. Inlägg, nedtagning och skott i mål via VSK-are. Målet gick till Peter Vogt och inför 864 personer spelar VSK Häcken 1-1.